Men det här är ju häpnadsväckande, skulle jag säga. Det är en otroligt viktig granskning, och det som kommer fram här är ju, jag skulle säga att faktiskt det är ganska chockad över mängden grova brott. Och just när det gäller den här typen av brott, de här 120 allvarligaste, så många av de brotten är ju också vad jag skulle kalla för liksom brott som har att göra med liksom vad man har för värdegrund som människa. Det har att göra med kvinnosyn, det har att göra med synen på samtycke och sex och kvinnors rätt till att leva ett fritt liv. Och där funkar inte riktigt liksom, dels är det uppenbart att kontrollerna inte alls funkar, men man kan kanske inte heller ta till så trubbiga instrument som 5 år och säga att en person som har blivit dömd för grov kvinnofridskränkning eller våldtäkt eller sexuellt utnyttjande av underårig är ju en person som har stora, stora problem med sin kvinnosyn, med sin människosyn. Och det är ju högst olämpligt att en sån person har möjlighet att också bruka våld i sitt arbete och har ett godkännande att göra det. Så därför så är jag, jag precis läst igenom era artiklar här och är ganska chockad faktiskt. Och vem menar du bär det yttersta ansvaret, och hur skulle en förändring kunna ske? Vem skulle stå för det ansvaret? Jag skulle säga att ansvaret är ganska brett när det gäller det här. För att det här är någonting som också går hela vägen upp till hur vi ser på polisväsendet, och där det faktiskt finns ett stort politikeransvar. För det är också så att vi befinner oss idag i Sverige i en situation där polisen går på knäna och väldigt många poliser har slutat på myndigheterna de senaste åren, vilket gör också att vaktbolagen och väktarna får mer och mer makt och utrymme. Och många gånger är det så att liksom där polisen inte finns till eller har tid att komma eller har tid att patrullera, så blir det vaktbolagen som gör det istället. Så de har ju också fått, även om de inte har polisiära befogenheter, så är det ju ändå så att med en nedmonterad polismyndighet så är det extra viktigt att vi kan lita på att de som då finns här istället, nämligen väktarna, ska vara bra människor.